Välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriem. Jag ska gå igenom kvadratkomplettering, eh, matematik 2 eh, Jag ska börja med, det är någonting att göra med kvadrater egentligen. Så jag ska börja med att påminna oss om den här kvadraterna som vi har haft innan. Så har vi A plus B upphöjt till 2 är lika med A upphöjt till 2 adderat med 2A addera b B till 2. Okej, okay. och sen har vi också a minus b, det är samma princip där egentligen. Det är a upphöjt till 2 minus 2ab adderar med b upphöjt till 2. Kvadratkomplettering handlar om att du har de här två. Oh, de här. Jag ska rita den. den. Du har de här två. De här. Men du har inte den sista. Sista delen. Så du ska komplettera den så att det blir helt kvadrat om man ser så. Hur gör man det? Så det är den som vi ska gå igenom. Okay? Det viktigaste är att den här i mitten som du ska titta. Alltså den här i mitten. Det är den som är viktigast. Att du ska titta hela tiden. Okay? Så. Det, det betyder att du har här. Du har ju två. Du vet redan att du har Gånger 6 egentligen där. X egentligen. Så det här är ju 12 det är ju 2 gånger 6. Okej. Okay? Det här är ju 12. Så det här är vår B. Det här är vår A. Okej. Okay? Så det här är 2. A, B. Så 6 är ju bort B och Ax är, är bort A egentligen. Så vi har 2 AB eller BA denna gången. 2BA eller 2AB. Och ser du att i sista där, om du har hittat B redan. Du ska bara kvadradera den. Så har du 6 uppskjut till 2 eller den skulle stå här är ju 36. Okej. Okay. Du kan slippa göra den här också genom att dividera den som är i mitten, alltså den i mitten, med två. Därför du har ju multiplicerat med två. Så nu ska du dividera med två. Så får du sex där och sen kvadrerar du. Okej, okay. så här är det ju 36. Okay. Vi tittar på nästa. Vi har ju x bara. Hmm. Det finns inget annat. Så vi sätter in det usynliga ettan där. Okay. Som vi har sagt innan, vi är mest intresserade på den där. Inte med x, inte med x upphöjt till 2. Jag är intresserad med den konstanten där. Och sen vi dividerar det med 2. Och sen kvadraderar vi som vi har gjort innan. Här 6 upphöjt till 2. Så den ska stå här är ju en fjärdedel. Okej. Okay? Och den här principen som vi ska gå igenom när vi löser ekvationen, till exempel den här ekvationen. Okay. Vi måste kvadradera den. Komplettera kvadreringen. Plus där är lika med 416. Och sen plus. Det här är en ekvation. Allting som vi gör på vänsterled. Vi måste göra på högerled eller tvärtom. Så. Det betyder att den här i mitten vi ska dividera den med två. Och sen kvadraderar den. Okay? Exakt samma, jag skriver här. Så. Så har jag x upphöjt till 2 adderar med. 10x adderar med. Det är ju 5, det är 25. Eller med 416 adderar med 25. Om man har gjort den här rätt, om man har gjort den här rätt om jag skulle gå tillbaka till det första där. Om man har gjort den här rätt så den här kan jag säga att den här är X plus 6 i kvadrat. Alltså det ska se ut som den här A plus B i kvadrat. Både den som är exakt samma som vi använder här nu så har vi A, det här är vårt A. Och det här är vårt B upphöjt till 2. Så vårt A är ju X. Vårt B är ju 5. Och sen i kvadrat. Sen om vi adderar den här så har vi 1 2 och sen nej, 3 4 4 441. Sen kommer du ihåg när vi har X upphöjt till 2 är lika med till exempel 4. Så tar vi ruten ur till båda. Så vi gör här också. Tar ruten ur till båda. Den här, de tar varandra. Alltså samma sak som här, då får vi x bara där och då. Så det är den som samma sak här. Då har vi x plus 5, inget mer kvadrat. Och då har vi plus minus eh, 441 om ni tittar på er miniräknare. Det är 21. Och då har vi två värden. Okay. Så har vi X är lika med eh, Z. X plus 5 är med 21. Och sen X plus 5 är lika med negativ 21. Så om vi löser den här minus 5 där, minus 5. har vi X är lika med 16. Där. Sen minus 5 där. Minus 5. Så har vi x är lika med negativ eh, 26. Okej. Och sen när man skriver värde på x man skriver den på det sättet så att uh, man skilja sig på något sätt. Man skriver så här x sub 1 som är 16 och sen x sub 2. Alltså det här är bara beteckning negativ 26 eller du kan skriva på det här sättet också. X sub 1 är lika med negativ 26 det spelar ingen roll. X sub 2 är lika med 16. Det spelar ingen roll vad som kom först. Viktigast är att båda måste finnas där om det finns två rötter. De heter rötter. Okej. Okay, ska vi ta ett exempel till kanske. Okej. Okay. Så vi har, här då, vi har X upphöjt till 2. Addera med 12 X. Jag vill inte ha 13 där därför jag är mest intresserad med, med, med X. Så adderar jag båda led med 13. Så att jag blir av med 13 där. Så är lika med 13. Okej. Okay. Så för den sista så tar vi den här i mitten, alltså 12. Dividerar med 2 och sen kvadraderar jag. 12 dividerat med 2 och sen kvadradera. Så so att jag får x upphöjt till 2 adderat med 12x adderat med 12 dividerat med 2 är ju 6 och upphöjt till 2 är ju 36 är lika med 13 eh, adderat med 36. När man är klart med den om man har gjort det här rätt, det här äh, vänsterledd, så blir det X plus 6. Alltså det här är vårt A upphöjt till 2 och det här är vårt B upphöjt till 2. Sen parentes upphöjt till 2 eller lika med 49. Om du har gjort den, du tar rutan ur till båda. Så har vi, de tar varandra, har vi X plus 6 eller lika med positiv, negativ. Eh, vad blir det? 7. här med positiv och negativ. jag har förklarat det med enkla ekvationer eller enkla andragradsekvationer förut. Så om du har missat den, gå tillbaka. Då har vi två ekvationer. Så har vi X. X är därmed 6 Eller lika med 7. Och sen X Ah, där är RM6 är med negativ 7. Därför det finns två värden där. Så har Så vi Minus 6 där, minus 6. Så vi X är lika med 1. Eh, Och sen har vi minus 6 där, minus 6. har vi, den här är 0. Jag glömde. Så X är lika med negativ 13. Så jag har två värden på X. X sub 1 skriver man och ett där och lite under så är vi nedsänkt heter den. Sen x sub 2 är lika med negativ 13. Eller tvärtom, XF1 är lika med negativ 13, x sub 2 är 1. Det är ingen fara. Så kvadratkomplettering är ju viktigt att förstå därför att det är den som du kommer att eh, använda PQ-formel till nästa genomgång. Det är ju från um, den här kvadratkomplettering. Så eh, Om du har uh, du är klar med genomgången så går du till sidan 42 och 43 och sen läser uppgifterna 1170 till 1172 och lycka till. Och sen eh, Välkommen till nästa genomgång. Här så bra.